Nu har det blivit dags att lämna ordet till kvällens huvudperson. Han är kunglig hovleverantör av pruttljud och dagisskämt. Här är han, köpmannen från Venedig, Robert Gustafsson! Kära publik, mina vänner, men också Henrik, Johan och Sissela. André och du som sitter bredvid där. Petra, just det, tack så mycket. What's your name? No, you could just bring me some coffee, please. När Henrik ringde mig och övertalade mig att medverka här så sa han följande, jag citerar: det kommer att bli skitroligt typ. Vi kommer att skämta grovt om dig på Berns salonger med en hel panel kända och roliga komiker. Nu undrar jag bara, när kommer de? Johan Rheborg. När jag hör det namnet så är det första ord som kommer upp i mitt huvud: karaktärsskådespelare. Han slog igenom med oss i Killegänget med en ganska arg figur. Men sen i nästa serie, Positora, så vände han på steken och gjorde en ganska arg figur. Men sen så började det hända grejer ordentligt och vi tänkte, vad ska det här sluta? I Tors på Tallinn och till och med i Ben och Gunnar så gjorde han en ganska arg karaktär. Men sen så har ju Johan gjort karriär på egen hand i den här jätteroliga tv-serien Hjälp. Jag behöver regi. Där gör han istället en... Ja, det är mera som en arg karaktär. Men sen så i Parlamentet, där är han betydligt mycket mera arg. Du har varit arg i tv nu i 15 år. Men jag förstår det, Johan. Hade jag varit lika rolig som du hade jag också varit jävligt arg. Mr. Mowgli, coffee please. Black. Black as your skin. Petra Mede. Jag vill ogärna vara elak mot kvinnor. Därför vänder jag mig till dig, Sissela. Sissela Kyle. Sveriges roligaste kvinna när hon klär ut sig till man. Också hon i den här roliga serien Hjälp. Jag ger mig ett manus. Sissela har också gett ut en DVD. Sisselack. Sissela plus elak blir Sisselack. Nu har inte jag sett den här DVD:n. Men så hittade jag den på Nice Price. Längst ner i reabacken på Hassans kött och video. Det var ett sånt här erbjudande. Köp 2, betala för 1. Så att jag tog Göta kanal och Alien 4. André Wikström, tack. Tack för ditt inlägg. Kul att du försöker säga något på vårt språk. André är som en tunna med kärnkraftsavfall. Han fraktas runt med båt mellan olika länder. Och det är ingen som vill ha honom och ingen som vill stå för kostnaderna. Petra Mede. Jag har för mig att jag har legat med dig, Petra, men jag är inte riktigt säker för att en natt med dig, det är som en natt på Naturhistoriska museet. Det är kallt, det är tråkigt och det kostar 60 kronor.
my coffee, please. That's water. Henrik Schyffert. Henrik Schyffert, det brukar heta att om man inte är snygg så gör man sig populär genom att vara rolig istället. Du är väldigt snygg, Henrik. När vi började med Killinggänget så var den första frågan: vad fan gör vi med den där killen som inte kan någonting? Han som viktpendlar, går passgång och luktar bajs i munnen. Vad ska vi... Ja, man säger tack och hej naturligtvis. Men så såg vi att han såg väldigt ledsen ut. Så vi gjorde honom till våran maskot, våran programledare, våran straight man. Så att våra skämt liksom skulle studsa emot. Men det var som att spela squash. Man fick ta i så in i helvete för att det skulle bli någon studs överhuvudtaget. När jag dör, då kommer folk säga: Robert, det var ett riktigt praktsvin. Men han var rolig. När du är borta, Johan Rheborg, kommer de säga: vem var det? När du dör, Henrik, kommer folk säga: jodeläri, hoppsan vilken dag. Jodeläri, hoppsan vilken dag. Tack så mycket, puss och kram.